Που είναι, ναι, το κατάλαβα. Τα γατιά που είναι απ' έξω. Α, εντάξει. Α, καλέ, και έχει κρύο. Έχει συννεφιά. Όχι, θα μιλήσω, θα κλείσω. Μπα. Εντάξει, άντε, θα δούμε φιλάκια. Ersättningsbussar för Saltsjöbanan och bussar mot Nacka och Värmdö samt till Djurgårdsfärja. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåget går till Liljeholmen. Mariatorget. Byte till pendeltåg.
Tåget åker endast till nästa station, Liljeholmen. Det här tåget åker endast till Liljeholmen. Liljeholmen om det är slutstation avstigning för samtliga. Nästa är Liljeholmen om det är slutstation avstigning för samtliga.